resa till Peru och Bolivia, ta med dig till två spännande länder i Sydamerika. Under 17 dagar reser vi runt i tryggt sällskap av en svensktalande reseledare. Vi reser med flyg, tåg, båt och buss och besöker sevärda platser såsom Lima, Cusco, den heliga dalen, Machu Picchu, Titicacasjön, Tiwanaku, La Paz, Potosi och Saltöken i juni. Resan börjar i Lima där ni möts av er reseledare. Gruppen som vi reste tillsammans med var väldigt trevlig. Tycker jag det var en bra grupp. De kom ihop sig ganska fort. Sen ska man också tänka på att Sydamerika är definitivt inte Europa. Man har hamnat på ett nytt ställe och det kan vara kulturkrockar. Men är man öppen för detta så är det otroligt spännande och intressant att resa här nere. För att man lär sig otroligt mycket om både sig själv och medmänniskorna ute i världen. I Lima möts vi upp av en lokal guide som tar med oss med en rundtur av den historiska stadskärnan. Vi besöker Plaza de Armas, Larco-museet och någon av stadens många kyrkor. Resan fortsätter sedan till Cusco, där vi akklimatiserar oss. Cusco är det arkeologiska centrumet i Sydamerika, så här finns mycket att upptäcka. Vi besöker Coxicanca, Inka-indianernas soltempel, samt textilsulca, där man kan se olika textilstilar från Peru. Sen fortsätter resan med buss genom Inka-indianernas heliga dal, där vi besöker Pisac och Ollantaytambo innan vi tar tåget till Aguascalientes, som är staden i närheten av Machu Picchu. En lokal guide följer med oss på resan. Once when they are at the place where they are planning to go and when they are watching, for example, Machu Picchu, which is the main goal here, once when they are watching that place for the first time, the satisfaction that everyone has is something very nice and unique, hard to compare with any other thing. Nästa morgon tar vi bussen upp till Machu Picchu. Machu Picchu är på FNs världsarvslista och anses även vara ett av världens 7 nya underverk. Efter besöket i den gamla Inka-staden åker vi tillbaka till Cusco där vi sover en natt innan vi reser vidare till Puno med buss. En lokal guide följer med på resan och vi besöker den arkeologiska platsen Viracocha längs vägen. I Puno reser vi med båt ut på Titicacasjön där vi bor över natten på Almatanöön och äter lunch på Tequilaön. UNESCO in 2005 recognized to these islanders like the best alive weavers in the world. Vi besöker även det gästvänliga urosfolket som bor på sina flytande öar sedan flera generationer tillbaka. Nästa morgon möts vi upp av en boliviansk guide som hjälper oss med vårt bagage när vi passerar den bolivianska gränsen. Väl i Bolivia stannar vi vid den arkeologiska platsen Tiwanaku där vi kan se maskaroner, statyer och olika tempel. På kvällen anländer vi till den pulserande storstaden La Paz som är byggd som en gryta med hus klättrande längs bergsväggarna. La Paz ligger på cirka 3500 meter över havet och är därmed den högst belägna huvudstaden i världen. I La Paz besöker vi Moon Valley, koppar på häxmarknaden samt åker med stadens linbanor upp till utsiktsplatsen Mirador. La Paz var en häftig stad. Att en stad byggs upp på det här viset är ju nästan som man i vissa lägen kör genom Grand Canyon. Allt från linbanor och upp- och nedförsbackar hela tiden. Det var mycket nyanser. Det var väldigt, ja. Det var väldigt ja. Fin, framförallt när man ser den uppifrån. Jag har aldrig sett en stad på det här viset, aldrig någonsin. Nej, det var trevligt att komma dit också. Ja, det var det. Den imponerade lite faktiskt. Resan fortsätter med buss genom ett fascinerande landskap på den bolivianska högplatån. Tills vi når den gamla gruvstaden Potosi. Potosi hade sin storhetstid under kolonialtiden, då det var en av de största industriella städerna i världen. Stadens rikedomar kom från dess berg, Cerro Rico, där man utvann mycket silver, som bland annat användes för att tillverka mynt. Vi besöker stadens myntmuseum innan vi beger oss vidare med buss till i juni. Saltöken i juni täcker en yta som är lika stor som Skåne, vilket gör till den största saltöken i världen. Nice views, nice volcanoes, interesting islands of volcanic islands, all of them, nice rock formations, giant cactus, wildlife around here. So all of these things make a special place for tourism in this whole flat. Saltöken är en av de mest besökta turistattraktionerna i Bolivia. Turismen har blivit viktig för regionen vars befolkning i huvudsak jobbar med den eller med att utvinna mineraler från saltöken. Varje år utvinns 25 000 ton salt. Efter besöket i saltöken återstår bara hemresan via La Paz och Lima tillbaka till Sverige.